Med fyra fulla bussar så drog vi västerut. I höjde Södertälje var bilen slut. Vi stannade till vid en mark och gick till attack. Nu vet hon vilka som är Sveriges farligaste klack. Vi sa så blir man glad. Vi ger all massage och bjuder på bandage och gratis liv till Sahlgrenska sjukhusets garage. Vi säger varje restaurang som ligger längs med avenyn får lära sig att nu blir det våld på menyn. Det stannar till en polis, vi ropar helt stekt gris och genom luften flyger restaurangens spis. Kom igen då! Woo! Vi ska på picknick till Göteborg. Flaskor och stenar i en korg. På picknick till Göteborg. Flaskor och stenar i en korg. Och är jag nykter? Är jag snäll? Är snubben min bästa vän? Na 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 na. Vi ska på picknick till Göteborg. Är jorden platt? Räcker lönen? Är bostegen så smal? Na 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 na. Med mig har jag min bit. Vi ska på picknick till Göteborg. Flaskor och stenar i en korg. På picknick till Göteborg. Flaskor och stenar i en korg. Är livet långt? Kör appen bra. Har Eskil snyggt i syr. Na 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 na. Vi ska på picknick till Göteborg. Är väldigt fin. Tar vargen guld. Är det väldigt bra i mål. Na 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 na. Med mig har jag min picknickkorg.